Då ska vi gå igenom lite frågor som kom in under webbinariet. Petra, du hjälper ju mig och ja. Håller koll här på vilka som kom och i vilken ordning. Vilken Precis. Var det som kom in först? Ja, den första frågan då, den är ju den här klassiska frågan. Ja. När ska jag meddela kunder att jag tillämpar Alltrans? Ja, och då gäller det ju att informera så tidigt som möjligt. Det räcker inte att skicka en notis i samband med fakturan eller debiteringen, utan detta måste ske helst redan i beställningen eller när man ger uppdraget och får ett uppdrag. Det kan ju vara i orderbekräftelsen främst då, men även att man har med det i sin mejlsignatur på hemsidan, i brevpapper, i all kommunikation ut till sina kunder att vi kör uppdrag i enlighet med Alltrans. Så att ha det bara på fakturan är tyvärr inte tillräckligt. Nej, det är lite för sent. Ja, det är alldeles för sent. Så är det. Nej, men precis, då har vi ju fått ett bra svar på det. Ja. Sen är det ju lite intressant också det där med Alltrans och andra allmänna bestämmelser. Hur de fungerar samverkar. Och då fick vi in en fråga här. Hur fungerar Alltrans i samverkan med andra allmänna bestämmelser? Till exempel SRAM 21. Precis, så är det. Och det kan vara bra att påminna om att Alltrans funkar ju för väldigt många olika sorters transporter. Det är ju inte bara gods eller styckegods som vi brukar kalla det. Nej, för frågeställan var jag lite mer specifik än så för i frågan, så jag läser upp den igen. Vi transporterar slam och farligt avfall, gods, och tillämpar SRAM 21. Ersätter den Alltrans eller bör man tillämpa båda bestämmelserna här? Vi kör ej styckegods just då, på, ja, som du nämnde där. Ja. Nej, men det är bra att veta att man kan tillämpa dem, men då bör de ju vara rangordnade, de här två bestämmelserna. Man kör med SRAM 21 och Alltrans. För de kan ju täcka upp olika delar i ett transportuppdrag. Så kör inte bara med SRAM 21 om ni så att säga kör gods eller styckegods då. Det beror på hur man vill definiera det man kör. Utan att kombinera hemskt gärna med Alltrans. Ja. Men se då till så att det inte blir någon dubbelskrivning någonstans. Så att man liksom hänvisar fel. Precis. Så det kan vara lite att man behöver titta igenom och stryka någon punkt. Ja. I något av villkoren så att man vet vilket ansvar Precis. Man har. Och Alltrans, som du var inne på, Alltrans täcker ju inte bara styckegods. Alltrans täcker ju så mycket mer. Så att utesluta Alltrans är ju egentligen väldigt dumt. Så det är brasklappen som du ja, sa. Ja, precis. Och så naturligtvis återigen stämma med försäkringsbolag. Ja. Det kommer nog vara ett återkommande svar i många av våra, när vi går igenom de här frågorna. Det är viktigt att säkerställa att man har skydd, försäkringsskydd. För det finns ju ingen specifik slamförsäkring vad jag förstår. Nej. Det kan vara att det finns något special någonstans. Ja, känner det. Ja. Men säkerställa att man har ett bra försäkringsskydd enligt de villkor som man då i uppdraget. Och läser igenom bestämmelserna. För att som SRAM innehåller ju väldigt mycket kring hur man arbetar, arbetsmiljö och lite sådana kontraktuella bestämmelser som går lite grann utöver det som står i Alltrans. Ja, och hur kör man det på flocket? Kör man bara SRAM eller kör man både och? Eller jag vet inte hur man kan göra det där, men säkerligen gör man det vid olika tillfällen. Ja, jättebra. Då så, då skulle vi ha något mer spännande som vi kan prata om, och det är ju egentligen också den här stora frågan om Alltrans kontra NSAB. Eller? Ja, den kommer ju lite då och då på olika sätt. Nu vet jag att det kom in en under webbinariet. Det kom en fråga kring lastbilscentraler. Just det. Ja. Och den var ju lite nischad in utan specifik. Vilka villkor bör de tillämpa lastbilscentraler då? När de tillämpar de här allmänna bestämmelserna? Ja, det är ju svårt att ge så att säga ett rakt svar över vad som är bäst. Det får man ju nästan se till varje uppdrag, vad som lämpar sig. Men om det är så att man för sina så att säga, transportörer som kör uppdragen använder Alltrans, så är det naturligtvis lämpligt att man har Alltrans i sitt uppdrag mot, så att säga, beställning mot kund också. För att få en enhetlig så att säga, sammanhållen kedja om hur man ser på uppdragets regler och villkor som man har kommit överens om. Men framför allt så är det ju som så att Alltrans är ju utformat för en transportör. Men det finns ju också möjlighet för Alltrans att tillämpas i ett förmedlingsuppdrag som lite en lastbilscentral får anses ha. När man anlitar sina transportörer för ett visst uppdrag. Så det finns utrymme i Alltrans att faktiskt använda sig av det även för en lastbilscentral. Ja.
Men att då säkerställa med försäkring. Ja, brasklappen. Har vi brasklappen där igen? Ja, just det. Ja, den kommer ju tillbaka. Att man verkligen säkerställer att man har rätt försäkringar på plats. Ja. För det uppdrag som man då. Så vi kan nog inte trumma ut det budskapet nog. Nej. Se över. Uppge, var väldigt liksom, noga med att uppge alla era typer av uppdrag till försäkringsbolagen. Så ni får en god täckning där. Mm. Sen har vi en annan fråga. Och då kommer vi in på det här med lastsäkring. Som kan vara lite förvillande för våra medlemmar. Och då har en fråga kommit in som lyder så här. Att ålägger inte transportören att säkra lasten till exempel med spännband? Och då har vi punkten om lastsäkring i Alltrans då att titta på. Just det. Mm. Ja, så är det. För Alltrans är ju lite lastsäkring och lastning-lossning också skulle jag vilja knyta an det till. Att man lägger det på avtalsparterna att komma överens om vem ansvarar för vad och på vilket sätt ska vi lasta, lossa eller då lastsäkra. Och det är ju de kontraktuella bestämmelserna. Vad man kommer överens om som utförande, transportör och beställare. Men sen finns det ju då de här straffrättsliga bestämmelserna. Just det. Just chauffören när den är ute på väg och kör. Och jag tror det är det frågeställaren kanske åsyftar. Att skulle man bli stoppad på vägen av en polis eller någon i någon kontroll. Då är det ju chauffören som ytterst får ta det ansvaret. Och få en bot kanske. Ja, för att man inte har straffrätten där. Ja. Precis. Mm. Och den går ju inte att tala bort. Nej. Men det kan ju vara andra kostnader kring lastning, lossning och lastsäkring. De hänger lite ihop, det därför jag säger dem. Ja, precis. Och det är inte konstigt att man ställer frågan tycker jag. För att i och med att det finns ett sånt uttalat ansvar för chauffören kan man säga. När det gäller att se till att lastsäkringen är korrekt utifrån ett straffrättligt perspektiv. Så kan de ju lite grann tangera varandra. Men det är precis som du säger, man får skilja på det. Mm, det är två olika ansvarsområden. Och även här försäkringsbolag ska konsulteras naturligtvis. För att det kan vara särskilda rutiner och åtgärder som man ska ta höjd för som utförare. Mm. Som om man inte har vidtagit dem och följt de rutinerna så kanske försäkringen kommer in och ger en liten brasklapp för att man inte har precis vidtagit de åtgärderna som. Men som du sa Sandra, det är jätteviktigt då att man tittar på den punkten som vi kallar för 2.2 i Alltrans. Ja, som har precis med att man har reglerat också då vem det är som faktiskt ansvarar för lastningen och lossningen. Så att de hänger ju ihop de punkterna. Ja, precis. Låt inte vara oreglerat utan Alltrans ser ju bara möjligheten att bestämma vem som ansvarar för vad. Men den säger ju inte vem det är. Och det är väl där det kan komma in om man inte reglerar. Då kan det ju bli liksom lite, kan det lite rörigt och utredningarna där när det gäller skador och ansvar och vem som ska bära vad kan ju bli lite stökiga då om man inte har varit tydliga i uppdraget. Och kanske gå ihop med det straffrättsliga då så plötsligt. Då. Ja. Så, att, nej. Så det är helt rätt i frågeställaren säger och det är viktigt att hålla isär de två. Ja. Precis. Mm. Jag skulle bara vilja liksom, hänvisa till en sak till. Det är ju punkten 13 när det gäller lastsäkringen. Just det. Att det finns ju möjlighet att liksom exkulpera sig som vi säger så där fint då. Men att man faktiskt inte då blir ansvarig om det är någon annan som har varit ansvarig för lossning. Ja, den här ansvarsbegränsningen då är särskild risk att man frånsäger sig ansvar. Absolut. Ja, precis. Ja, det var de frågorna som kom in, på vårt webbinarium. Ja. Men vi kan ju särskilt lyfta just det här med försäkringar. Och det finns ju olika benämningar på försäkringarna. Det är ju det transportöransvar och det är speditör. Och det är sen en mängd ansvarsförsäkringar och sådant som kan tillkomma. Och sen är det specialförsäkringar. Så det kan inte nog betonas hur viktigt det är att säkerställa att man har koll på detta. Och att man då tydligt åberopar Alltrans i avtalsförhållandet. Så att man har de här ansvarsbegränsningarna på plats mellan mig som utförande transportör och beställaren. För det kan ju vara så att man får ett uppdrag som begränsar mitt ansvar som transportör. Men att det är väldigt värdefullt det här godset som man ska köra. Mm. Då kan det vara bra att vara särskilt tydlig mot uppdragsgivaren att teckna en särskild objektsförsäkring. Eller någon varuförsäkring. Olika, för att ha en transparent hantering av Alltrans. Ja. Så att det inte blir att det hamnar något. Ja, det ligger en förväntan på en ersättning från transportör. Ja. Absolut. Allt för den goda affärsrelationen. Ja. Precis, som är nog så värdefull. Ja. Men så är då tanken som vi har sagt nu i webbinariet också. Det är att Alltrans speglar ju väldigt stort lagen om inrikes vägtransport. Ja, och CMR. Och CMR i de fallen då det är tillämpligt. Mm. Och det är ju framförallt de här ansvarsbegränsningarna som sticker ut. Mm. Om man säger så, som skiljer sig. Och att det är då utanför
själva transportuppdraget på väg. Ja. Det är ju de här övriga tjänsterna och lagringsuppdrag, ja, som Alltrans fyller ut väldigt bra. Och som du har sagt hela tiden här, att när det gäller de här övriga tjänsterna, se till att det täcks av försäkringen. Det som vi har B till C. Så att man verkligen har lyft det här med sitt försäkringsbolag och att de förstår att det är det ni också gör och inte bara kör enligt BTL då. Så då kanske man behöver fylla på med någon typ av försäkring. Men verkligen, hur gör vi nu med vår FAQ? Vi kommer lägga ut och publicera den. Det kommer vi göra och vi kommer nog fylla på med lite fler frågor som möjligtvis dyker upp. Men som vi också kanske har stött på tidigare. Så ni kommer finna en ganska välfyllig FAQ som kan vara bra att använda sig av när man ska, ja, men när man funderar lite på kanske också det här med Alltrans och NSAB. Vi får väl se om vi lägger ut något litet resonemang där kring hur man ska tänka för att få en god vägledning där. Kommer vi ha något uppföljande webbinarie också när det gäller Alltrans? Ja, men det kommer vi. Och vi kommer återkomma med vilka tillfällen det kommer vara. Vi kanske till och med har flera tillfällen. Det var ju ett massivt intresse. Och vi vet att det säkert fanns flera som inte hade möjlighet att kunna delta när vi hade det nu i januari. Men någon gång här under våren så håll utkik. Det kommer ett nytt datum. Och sen kommer det förmodligen också ännu mer information om Alltrans framöver också på olika sätt i våra kanaler. Sociala medier och på hemsidan. Precis. Så det var bra, men då säger vi tack och hej så länge. Ja, okay.